Hörrni, det har nu gått snart 4 månader sedan Kaj Linna frigavs. Han satt nästan 13 år i fängelse för ett mord han inte begått. Ett mord i Kalamark 2004. En av Sveriges största rättsskandaler får vi väl säga. Så hur är då livet i frihet och vilka framtidsplaner har Kaj? Han finns med oss i studion nu. God morgon. God morgon. Kul att se dig igen. Tack. När du var här, det var dagen efter frisläppandet, då kom du till mig. Ja. Vi har med oss Stefan Lisinski också, grävande reporter på Dagens Nyheter. Välkommen du också, som har skrivit en alldeles utmärkt bok om fallet Kaj Linna, Att ta ett liv. Du var den som började gräva i detta 2005. Stämmer. Och det var inte helt enkelt, ska vi säga, om många aspekter. Nej, det var verkligen inte enkelt. Nej. Det var svårare än vad jag trodde. Ja, då är du ändå van att gräva i fall. Vi ska prata om det alldeles strax. Men Kaj, hur har de här nästan 4 månaderna varit nu då? De har ju varit väldigt innehållsrika. Så man kan jämföra tid och tid. Va? Att sitta i fängelse i 4 månader, det går så här. Det går snabbt? Ja, det går snabbt. För det händer ingenting. Nej. Men den här tiden, med 4 månader som jag varit ute, det känns som en evighet. Det har hänt så mycket grejer. Och det känns väldigt avlägset den där dagen de släppte ut mig. Ja. Ja. Ja, när du såg den där bilden, vad tänker du på när du ser det? Ja, alltså det är ju en av de lyckligaste stunderna i livet. Det faller sig lite naturligt naturligtvis. Ja. Men du, det har hänt en del sedan dess. Du och din flickvän Petra, ni har flyttat till Kanarieöarna. Ja. Och det var du tydlig med. Jag vill flytta till Kanarieöarna. Ja. Och du har det bra där, verkar det som. Eller ni har det bra. Vad gör ni? Ja, alltså vi fördriver ju våra dagar mycket med... jag ska inte kalla det för själavård precis, men det är nästan som det vore det. Men vi upplever öns natur. Mm. Jag har upptäckt en ny jag ska säga, aktivitet som senderism, alltså man vandrar runt i bergen. Och det är helt otroligt. Mycket så, att titta på. Ja. Men du, kan det fortfarande hända att du vaknar upp en morgon och tror att du befinner dig i en cell? Ja, det händer. Det händer. Alltså det är precis på månaderna som du säger, så det tar ett tag innan man fattar att det inte är så. Då. Mm. Du ska få berätta lite senare om hur du vill fördriva tiden ner på Kanarieöarna, inte bara gå, men du vill ju jobba också. Så ja, du ska man måste ha en sysselsättning. Ja. Det är så. Men du, när du var här sist, det blev väldigt emotionellt för dig då, för att precis efter du hade varit här, då skulle du sätta dig i en taxi och träffa dina barn. Jajamän. Och några av dem har du... Det har varit såklart självklart eftersom du har suttit inne. Har du inte kunnat träffa dem speciellt mycket? Nej. Något av dem har du knappt träffat alls. Inte alls. Nej. Mm. Hur har det gått att närma sig barnen under den här tiden? Jag måste säga att det har gått bra. Men det betyder inte att det har varit lätt eller självklart eller enkelt på något sätt. Men vi får ju jobba utifrån de omständigheter och de förutsättningar vi har. Va? Så att jag tycker att det har gått bra. Mm. Men vi måste ju fortsätta. Vi är långt ifrån färdiga. Men känns det som att ni har en grund att stå på för att gå vidare och så, eller? Sådär, ja. Ett ben i alla fall. Ja, ja Kaj. Stefan sitter vid din sida, grävande reporter på Dagens Nyheter. Jag tänker på det. Kaj, det var ju Kajs syster då, Carita, som kontaktade den gång i tiden. Mm. 2005 tror jag det var. Och jag menar, sådana samtal har jag också fått. När man sitter på en redaktion en kväll kanske eller något sånt där, så ringer det någon och vill tipsa om någonting. Och det är man naturligtvis glad för utan tips så blir det inte mycket nyheter. Men du är också van att ta emot den typen av samtal och känna, är det värt att gå vidare eller inte? Vad var det som fick dig att gå vidare med Caritas samtal? Ja, jag svarar väl henne ungefär som jag brukar svara andra, att jag försökte fatta lite vad det handlade om. Och hon sa att Kaj var oskyldig då. Jag visste inte vem Kaj var vid den här tiden. Jag hade inte följt målet innan. Men hon lät... Det var inte helt snurrigt. Jag har haft en del snurrigare samtal. Mm. Så att då sa jag till henne att skicka domar och utredningsmaterial. Och förklara gärna varför du menar att Kaj är oskyldig då. Mm. Och någonting måste ju varit relativt snabbt då som gjorde att du ändå ville gå vidare med det här. Vad var det för känsla du fick? Liksom? Ja, alltså när jag började titta på materialet var det ganska enkelt att se att domen var väldigt svag. Det fanns ju nästan inga bevis mot Kaj. Mm. Det framgick redan i domen. Och sen så var Carita envis och ringde hela tiden och frågade hur det gick. Och så. Mm. Så att det bidrog kanske också. Mm.
Har du under hela den här resans gång, alltså från 2005 och framåt, har du någon gång tvivlat på Kais skuld eller oskuld? I början så var det ju, när, det var ju mitt jobb att tvivla, skulle jag säga. Varför ska jag, även om domen var dålig, det kan ju vara skyldig i alla fall, även om de har skrivit en dålig dom, så att säga. Mm. Men det som väl var viktigt för mig var när jag insåg att han kunde nästan inte, fanns inte en chans att han hade varit på brottsplatsen vid rätt tid. Men när du då så småningom fick kontakt med Kai då, ja, ni började inleda en konversation, vad var ditt intryck av honom då? Arg, skulle jag säga. Lite knepig att få kontakt med då. Det var liksom frustrerad säkert över att sitta där du satt och så. Mm. Men var han ju väldigt livlina för dig också då. Han kunde ju vara potentiell. Men inte arg på mig i och för sig. Nej, det förstår men, jag. Men, så det var ju inga problem att liksom prata så där. Men det var... Ja. Det var arg och förtvivlad över situationen, kan man säga. Och jag vet att du har varit frustrerad många gånger när du började nysta i detta och rota och skriva dina första artiklar. Det var svårt att få med andra medier på det här. Ja, det är ju så. Man, som sagt, som journalist vill man gärna vara först, men man vill ju att, inte vara ensam, så att säga. Så. Mm. Mm. Hur mycket tid tror du att du har lagt ner på Kais fall? Går en summa i timmar? Det är svårt, såklart. Det är svårt. Ja. Men det har pågått under 11 år för mig då. Och om vi nu räknar bort arbetet med boken så ett antal månader i alla fall, ett halvår kanske. Jag vet, det är svårt att säga. Hur viktig har Stefan varit för dig och ditt frisläppande? Det har varit väldigt viktigt. Och det är ju i egenskap av en medierepresentant som Stefan har varit viktig. Därför att det var ju ingen hemlighet redan då att om du sitter oskyldigt dömd så du kommer inte ut utan media. Stefan, är detta en av Sveriges största rättsskandaler? Ja, det får man väl säga. Tyvärr så är det kanske en ganska typisk rättsskandal på det sättet. Alltså, Kai har ju suttit längre än någon i modern tid. Mm. Så att på det sättet är det ju är det speciellt. Men just den här oviljan att rätta det som för de flesta var väldigt tydligt redan från början att det här var så svagt, va? Det tycker jag. Det är i och för sig enligt regelboken, men det är väl skandal i alla fall. Mm. Kai, du är frisläppt. Du är oskyldig för mordet 2004 i Karlamark. Tror du att du kommer få reda på vem som faktiskt har utfört det här mordet? Har du din aning? Att få reda på det kanske inte är samma sak som att få någon lagförd, men... Jag tror inte att någon kommer att dömas för det här. Har du din aning om vem som kommer? Ja, jag har aningar om det. Det är personer som jag inte känner personligen. Så jag kan inte individuellt utpeka någon. Men jag har stark aning om vart det lutar. Och vad tror du? Finns det någon möjlighet att lagföra någon för detta? Ja, det finns en chans om det finns motiverade poliser som utreder det hela. Mm. Tyvärr verkar de saknas idag. Det är så. Mm. Men Kai, jag tänker också på under resans gång, och så länge jag har också varit med och rapporterat så har det funnits då, en del har ju tänkt ja, men då när det här mordet inträffade och så, du åkte till Wales och sådär, en del upplevde att du liksom flydde ifrån det här och att det då skulle vara en indikation på att du var skyldig och så vidare. Det har du fått förklara många gånger, men kan du så här i efterhand förstå att, alltså polisens agerande? Eller ställer du dig helt frågan till att du ens blev misstänkt från första början? Att jag blev misstänkt, det köper jag. Därför att jag blev utpekad. Men agerandet utifrån att man lämnar landet ska jämföras med en flykt i landet, det köper jag inte. Det är lite pöbelmentalitet över det tänket. Jag blev väldigt irriterad på det faktiskt. Mm. Du kan ju nu se fram emot förmodligen det största skadestånd som har betalts ut. Jag tror Joy Rahman tidigare har stått för det, strax över 10 miljoner. Vad kräver du? Ja, jag måste ju säga en summa då. Mm. Du frågar så. Men jag har väl dividerat lite hit och dit och försökt att få in så mycket aspekter som möjligt. Och jag hamnar på närmare 25 miljoner. Och hur ser den processen ut då? Som jag har förstått det så är det i första hand ett frivilligt åtagande från justitiekanslern att
reglera den här skadan monetärt. Och i andra hand då, om jag känner mig missnöjd med hennes inställning till vilken skada jag har lidit, så kan jag då stämma staten även. Men vet du om den processen är igång nu? Den är igång i och med att vi har lämnat in en uppmaning till justitiekanslern att betala ut ett skadestånd. Mm. Men vi har inte nämnt någon summa. Mm. Och det tänker vi inte göra heller. Va? Men däremot så har vi inte lämnat in en komplett anmälan heller. Så att det tillkommer lite mer. Men nu får du livet att gå ihop rent ekonomiskt nu då? För du har inte fått några pengar än. Nej, som det är nu så måste jag låna pengar. Jag måste leva på lånade pengar. Så du lever på lånade pengar just nu? Och en sån här process, ja Stefan, vad tror du en sån här process kan ta? Kan det ta år innan man får pengar? Ja, innan det, ja, jag är inte expert på det, men innan det blir klart så kan det nog ta något år i alla fall. Men de har ju begärt ett förskott också. Det tror jag att de normalt sett brukar vara lite snabbare med. Mm. Du, om vi då återgår till livet på Kanarieöarna då, för du var tydlig, det pratades om vindkraft vet jag i början, då, ja. Men du vet att det är några rackar med en ganska vass svans, som, eller vad kallar man det, som pockar på uppmärksamheten. Skorpioner. Skorpioner, ja. Nu får du berätta, vad är det? Jag vet vad en skorpion är, men vad ska du göra med dem? Nej, men alltså det du kan göra med skorpioner, och det görs ju, det är att du kan avblocka dem giftet. Utan att ta livet av dem, så att de kan göra det en gång till. Mm. Jag kallar det för mjölkar, om det är säkert inte rätt ord, men i brist på bättre ord. Och det giftet är väldigt attraktivt inom läkemedelsindustrin. Så att de vill ha så mycket de bara kan komma över. Och de är beredda att betala väldigt mycket för det här. Det är en av världens absolut dyraste ämnen som finns faktiskt. 88 miljoner kronor för en liter. Oj. Men det är någonting som du känner att du vill börja jobba med helt enkelt? Jag kommer nog aldrig nå upp till en liter. Det låter rätt mycket, men lyckas du så har du 88 miljoner. Ja, nej, men jag skulle nog tycka det är en rolig verksamhet. Ganska låg arbetsinsats och når man en halv deciliter per år eller någonting. Då är man ju en big shot. Ja, men precis. Ja. Men sen vet jag också att ni har drömmar om ett pensionat eller liknande. Ja, den är nog betydligt närmare förverkligande, kan jag säga, för det har vi redan skrivit på kontrakt och... Spännande. Men du, det här med att lita på folk, det här med liksom att försöka komma in i ett någorlunda normalt liv igen, kommer du lyckas bli en, för ursäkta uttrycket, normal människa igen? Jag har väl aldrig varit en normal människa. Nej, men en som faktiskt kan lita på andra människor som inte känner sig kanske som en outsider eller vad det kan vara. Kommer du kunna göra det? Ja, men där känner jag mig redan. Ja. Så det har inte varit några större problem för mig att, så att säga, akklimatisera mig till samhället igen eller återanpassa mig till samhället. Jag tror att det kan bero på att jag aldrig accepterade att jag satt i fängelset. Det kan bero mycket på det. För att jag fick ju ingen som helst frihetsförberedande möjligheter, utan jag släpptes ju på en sekund från ett väldigt hårt läge till helt fri. Och nej, men jag har inte haft några problem alls överhuvudtaget med den biten. Jag önskar dig stort lycka till i ditt fortsatta liv och hoppas att både skorpioner och pensionat går till, och framförallt det där skadeståndet, för det är du verkligen värd. Tack. Och Stefan, tack för att du kom hit. Och jag vet inte vad du tänker nästa gång någon ringer på redaktionstelefonen och har ett fall och erbjuda dig, om du tänker gå all in som du gjorde den där gången, men det kanske visar sig. Jag hoppas att jag orkar. Ja. Tack så mycket båda två, och ha en fortsatt trevlig helg. Tack. Tack Linna och Stefan Lisinski.